Då välkomnar vi Patrik Bymer som är vd för RedSense Medical. Tack. Och kan du börja med hisspitchen? Vad gör RedSense Medical? Enkelt uttryckt så övervakar vi nålar under dialys. Dialys är att du tar ut blodet med en nål, gör rent i maskinen och sen skickar tillbaka. Det händer oroväckande ofta att de här nålarna ramlar ut med ganska dramatiska följder. Det vi gör då är att övervaka så att om de ramlar ut så larmar vi. Mm-hmm. Och 2020 har varit ett speciellt år som alla vet. Hur skulle du summera det för RedSense Medical, Stefan? 2020 har varit på många sätt ett spännande år. För oss har det varit ett trots allt väldigt bra år. Första halvåret här så gick vi med positiva siffror för första gången, så vi har nått break-even. Och så många utmaningar på det givetvis i med pandemin. Mm. Och ni nämnde i er kvartalsrapport att den amerikanska politiken ser ut att gynna er inom USA, vilket också även är största marknad. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det var började egentligen förra året när Trump-administrationen gick ut med ett executive directive där man ville fokusera in på just hemdialys. Trump då som president, han gick ut med att vi vill ha 80% av de som börjar dialys i USA 2025 ska börja med hemdialys. Och just när det gäller hemdialys så är vi ett viktigt hjälpmedel för att säkerställa att det är säkert under dialysformen eller under dialysen när du gör det hemma. Mm. Så det funkar väldigt bra för oss. Och ser ni någon politisk risk med den nya stundande presidentvalet? Inte egentligen. Det finns ingen politisk konflikt i att jag hemdialys. Tvärtom. Dels gynnar patienterna. Man mår bättre om jag dialys hemma. Men det är också bra för den som betalar. Det menar jag att det faktiskt kostar mindre när du gör det hemma. Så det finns ingen konflikt mellan partierna. Men val tar tid. Det innebär att det blir alltid lite stando när det är nytt val. Blir en ny president så kommer det ta lite tid innan man reder ut exakt hur den nya administrationen kommer driva frågan. Och ni fick nu i början av september en ny order från en ny amerikansk kund. Kan du berätta lite mer om det? Ja, vi jobbar ju inte bara med hemdialys utan även mycket mot så att säga, akut dialys. Och den här nya kunden ingår också i större nätverk, bland annat Cleveland Clinic som har varit kund hos oss i många år är med i. Så att det är en del av det arbetet. Och ni har nu avslutat ert utvecklingsprojekt som är relaterat till AI-driven sökvakningsprogram Vara. Är ni nöjda med utfallet? Ja, det är vi. Målet för oss var att se om man kunde använda machine learning för att behandla signalerna ur ett mer komplext system. Och då använder vi det system vi redan har och sen så applicerar vi machine learning algoritm på det och ser det helt enkelt om vi kunde använda det på större steg. Vilket vi kan, det var det vi konstaterade. Sen nästa steg att göra det till en användbar programvara, det är som sagt nästa steg. Och avslutningsvis om vi ska summera, vad är det som gör RedSense Medical till ett intressant bolag just nu? Ja, vi räddar ju liv, det gör det ju sig väldigt, väldigt intressant. Vi också står inför en väldigt spännande period, en dynamisk period, en expansiv period. När vi ser att begränsningarna på grund av rådande läget upphör, förhoppningsvis någon gång under nästa år, så kommer vi troligtvis explodera ganska snabbt. Tackar vi Patrik för din tid och fortsatt lycka till i framtiden. Tack så mycket.